Jag vet inte vad det här kan leda till, men jag hittade en annan sak här som har kommit också på nätet skickat till mig. Det är en faktauppsats om en ko som då sägs vara skrivet av en mellanstadieelev. Jag vet inte vem den här mellanstadieeleven är någonstans, men det kanske är lika bra att han eller hon får förbli anonym. För själv får man lite så här kalla kårar när man känner till det här. Och mellanstadie, vad är man då? 12, 13 år kanske någonstans. Och så ska man skriva då faktauppgifter om sånt man har läst om. Och det kan vara alltid från en kreatur då till olika länder eller samhällsstrukturer och sånt. En del tycker att det är jättekul, andra tycker att det är skittråkigt. Medan andra låter kreativiteten flöda och andra bara tänker, okej, vad ska jag göra? Hör här nu. Det här är då en faktauppsats om en ko som ska vara skrivet av en mellanstadieelev här i Sverige. Historien om kon. Det är okej att skratta nu. Man skrattar inte åt utan man skrattar med. Tänk på det nu. Historien om kon. Det här är inlämnat då till en lärare. Kon är ett husdjur, men den finns också utanför huset. Och den lever ofta på landet, men den kommer också in till staden, men bara när den ska dö. Men det bestämmer den inte själv. Kon har 7 sidor, den översta sidan, den nedersta sidan, den främre sidan, den bakre sidan, den ena sidan, den andra sidan och den invändiga sidan. På den främsta sidan sitter huvudet och det är för att hornen ska ha någonting att sitta fast på. Hornen är av horn och de är bara till prydnad. De kan inte röra på sig men det kan öronen. De sitter på sidan av hornen. Kon har 2 hål fram i huvudet, de kallas koögon. Kons mun kallas mule och det är nog för att den säger mu. På den bakersta sidan sitter svansen och den använder de för att jaga bort flugor med så att den inte ramlar ner i mjölken och drunknar. På den översta sidan och den ena sidan och den andra sidan är det bara hår. Det heter kohår och alltid samma färg som kon. Färgen på kon heter kulör. Den nedersta sidan är den viktigaste för där hänger mjölken. Och när mjölkerskan öppnar kranarna så rinner mjölken ut. När det åskar så blir mjölken sur. Men hur den blir det har jag inte lärt mig ännu. Kon har 4 ben, de heter koben. Och de kan också användas till att dra ut spikar med. Kon äter inte så mycket, men när den gör det så äter den alltid 2 gånger. De feta korna ger helmjölk. När kon är dålig i magen ger den ost. I osten är det hål. Men hur den gör hålen, ja, det har jag inte heller lärt mig. Kon har gott luktsinne. Det märks, för vi kan känna lukten av den på långt håll. Kons valpar heter kalvar. Kalvens pappa heter tjur och det gör kons man också. Tjuren ger inte mjölk och är därför inte ett däggdjur. Den som kommer att hämta kon när den blir gammal ko. Gammal, den heter... Förlåt, jag kör så här. Den som kommer att hämta kon när den blir gammal heter kofångare. Den sitter ofta framme på bilar. Så blir kon slaktad, man häller mjölken i tetror som vi kan köpa i affären. Kons 4 ben skickas till snickaren efter det och det kallas återanvändning. Som man kan se är kon ett nyttigt djur och därför gillar jag kon väldigt mycket. Ja, och som lärare då, vad säger man när man har fått en sån här uppsats? Lärarens kommentar till det hela, han skickar tillbaka den. Jag har aldrig läst något liknande. Riks-FM.